med att träffa en av lagets fem svenskar. Vi är på daghemmet Väktars i Mariehamn på Åland. Det är barnen på avdelningen Filifjonkorna som spelar fotboll. Det är alla mot en. Och en i det här fallet är Erik som jobbar på daghemmet. Trivs du på jobbet? Absolut, det gör jag. Hur är det att bo i Mariehamn då? Jag tycker det är jättebra faktiskt. Det är framförallt nu då, från maj till september som det är. Ja, jag vet inte om det går att bo på något bättre ställe. Åland förknippar vi svenskar kanske med sol, sommar, bad, fiske och party på Ålandsbåtarna. När Erik på dagisavdelningen Filifjonkorna kom till Åland hade han också en annan uppgift. Att föra upp division 2-laget IFK Mariehamn i ettan. Men det blev bättre än så. Laget fortsatte segermarschen och spelar nu för första gången i lagets historia i allra högsta ligan. Och din roll i laget då? Ja, jag spelar mittback och är en av de äldsta i laget, så jag är väl lite av en extra pappa. De 26 000 ålänningarna är omåttligt stolta och glada över att IFK Mariehamn spelat sig upp i högsta ligan. I veckan spelades den historiska första hemmamatchen i idrottsparken i Mariehamn. IFK Mariehamn är ingen rik förening. Spelarna i laget, varav hela fem är svenskar, har civila jobb 5 timmar om dagen. Vi tycker också att våra spelare måste ha en annan utkomstkälla. Men samtidigt tycker jag att unga killar måste förberedas till kommande liv. Daniel Anström är en av svenskarna i laget. Vad säger du om den vandring ni har gjort här från tvåan upp till högsta serien? Ja, makalös kan man säga med ett ord. Nej, det har varit ganska svårt för även oss i laget att förstå. Det har gått väldigt fort där, men det känns bara positivt och skoj. Så. Och du är lagkapten? Ja, det stämmer. Jag fick den äran förra året. Då. Jag är ju faktiskt äldst också, så att det kanske bidrog lite grann, jag vet inte. Men när motståndarna kommer att prata finska med dig, vad säger du då då? Inte mycket. Ej umre, säger jag. Det betyder att jag förstår inte ungefär så. Och publiken strömmar till från hela Åland till den historiska premiären. Till och med den åländska regeringen är på plats. Det är spänt i laget från start. De hårdföra motståndarna från finska Lappland tar enkelt udden av ålänningarnas anfall. Intresset för den här matchen i Mariehamn är rekordstort. 2758 personer har kommit för att se Mariehamns första match i den högsta ligan. Det är mer än var tionde ålänning. Matchen är bra och spännande. Det blir ju inga mål. Nej, men det hinner bli ändå för IFK alltså. Är de nervösa tror du? Lite tror jag nog. Vi är nervösa. Och vad händer? Jo, svenske mittbacken Erik Sandvärn, ni minns från avdelningen Filifjonkorna på daghemmet, avgör hela matchen med en nick i 77:e minuten. Succén är total. En av de bästa, vad ska man säga, tillfällena i min fotbollskarriär faktiskt, måste jag säga. Och imorgon är du tillbaka på dagis igen? Så börjar man tillbaka till verkligheten igen. Vad säger Filifjonkorna då då? Ja, jag vet inte. Vi får se. De är säkert glada. Du är deras hjälte i fortsättningen också. Det hoppas jag. Ändå saknade den här matchen något. Huliganer, fylla och kravallpoliser. På Åland är fotboll lika med fest. Det kanske vi ska tacka Filifjonkorna för då. Det ska handla om motorsport nu.